militär i centrala Bagdad sköts 22-åriga Tara Fares ihjäl. En före detta skönhetsdrottning med miljontals följare på Instagram. Hon är den fjärde i raden av kvinnliga sociala mediestjärnor som dödats i Irak på kort tid. Tara Fares publicerade modellbilder på sig själv i olika kläder, håruppsättningar och sminkningar. Något som provocerat många och motarbetats av konservativa krafter i landet. Den 27 september sköts 22-åringen till döds. Mordet har fått stor uppmärksamhet i Irak eftersom det inträffade bara några dagar efter att människorättsaktivisten Suad Al-Ali mördats. Och i augusti dog två andra kvinnor som var framstående inom skönhetsindustrin, Rasha Al-Hassan och Rafifi Al-Yassiri. De fyra morden har nu fått Iraks premiärminister Haider al-Abadi att beordra en utredning för att se om det finns ett samband. Men händelserna har skapat debatt i landet. En del fördömer kvinnornas moderna livsstil medan andra försvarar deras rätt att leva som de vill.